Okay. Så ja. Jeg spalte det først. Og jeg fucka opp til jeg forstørste mikrofon. Så jeg spalt alt i til det steg etter. Nå mangler 2 hjørster. Og jeg får gjøre det ordentlig for fortsette. Og jeg minns ikke hva jeg skal fære. Ok, nå vet jeg hva jeg skal fære. Nei. Ja, nästan. No. No. Oh! Okay. Finna the bell. Ja. Sådan. Ouch. Yeah. All right. There we go. Oh yeah. Yeah. Oh shit. Almost. Här då. Oh yeah. I'll leave the rest up to you. Wait, just think there. Yeah.
A ring. I'm out of here. Rang. Oh. I'll take it. Okay. Oh yeah, polish. Right, right. Man, hva var det da? Off. Det är spray. Läcker show. Nej. The master speaks. Do it. Kanten. Here we go. Så. And we are off. Cool. Go, Captain. Hold on. Sorry. Woo! Let's make it. Så. Det är skeletons. Hur är det show? Ja, det show work. Och tid kacklar till någon.
Pirates. Här är nog sweet. Batliga. Okay. Oh yeah. Nej. Have you? Yeah. All right. Ugh, yes, boys. Speaking of. Help. Nice. Okay. Pass. Or else. Oh my ersten Rival. Leech. No bueno. Rink? Not bad.
Och varför för tjöden? Klik er dit. Okay, det guy. There we go. Ah, cool. Oof. Kvært er her. Läckert. Ja. Ja. Så är. Sådan. Så minns rätt för första stream som vi spelade i. Yeah. Map. Okay. Whoa. Where are you at, Brad? Ouch. Well, this time
för det här Joe. No! Oh my god, det är weird. Woo! Det är weird. Oh. Ja. Det är det. Flagmusser! Kan inte... Okej. Dubbel upp. Men det är så inte det. Mhm. Oh, sure. Kan jag där? Okej. Oh yeah. Något upp. Come on. Allt är första. Så börjar vi hit. Plattforming alltså. Yeah.
Nej! There we go. And there we go. Oh shit. Så det ska inte släcka just okej. Shit, något så två. Come back to haunt you. Ja, men då blir jag haunted. Come on, man. My God. My, that was no. Sonic. Fucking Larmer. Oh. Nej! Tack för länge tog. What the fuck alarmeren? Okej. Okej. Oj. Oj. Fuck yeah. All right. Är du klar då? No. Jag kan inte just se. Yeah. Ouch. Boss. Hold on. Yeah. Jag kan hoppa.
kanske säkert blir rakt det snart. Oh shit. There we go. We got the nutsacks! Text. Well, tweet för det sista. Där var jag. Hold on. I think. No kun första. Ja. Power ring. Jag vill göra en bigger power ring. Risky business. Får gärna. Så. Borde savea. Jag vet inte höra där, men räkna ordentligt land först. Man. Ska det räkna nu? Come on. Here we are. Jesus, get Nick man. Mm-hmm. Shall I?
God damn. Oh, firework it is. Korta, jag står här. Well, och det är allt. Cool. Nice. Ja, det var 24. Ska ha sommar. Sommar. Oh my. All right. Ja. Angel bara där. Åh nej! My God. Woo. Here I come. Mm-hmm. Yeah. Oh. Dat was cool. Nice and cool. Give me. Oh. My.
tatt vi. Nej! Skulle inte man för nej. Oh, come on, Levi. Come on, man. Quiz rinker, vet du. Dodge på det va. Okej. Ouch. Take that. Oh, nej! Du. And they kan inte komma här. All right. Okay. Mest puzzle där. Map. Here we go.
Ska jag bara färda med den här. Oops. Ja, det är inte det där och det är alla. Off. Jag hatar bossen. Ah. Kanske brukar man spör. Okej. Uff. Brukar svara. Ja. Yeah. Uff. Härteflaggenmusik.
Fine. Inte very fancy. Mm-hmm. Okay. Gott. Mm. Oh my. Hässlich. Ja, ich finde das. Ja. Watch my hair. Nej. Okay. Come on. Ja. Evert. Sticka.
Det manglar lite. Men kvar är det? Det är en legend. Kvar är det här? God. Ska backtracka next. Nej, sticka. Det river. Ikke dammen. Så lös, men kvärs är liksom. Där. Woo! Okej. Det är ju väl nämnt. Oh my god. Streverlåden.
Oh yeah. Cool. Woo! Tog till att vinna spel. Hold on. Ska det heta? No. Ja. Let's go! Vinna det. Some hero. Come on, puppy. Ja, det tar vi. Alright. Such a mesh load to YouTube. Det är också Trush frame. Men blinkar, jag vet inte. Det är så mesh load. Alright. Okej. Så, next. Jag vet vad jag ska göra. Let's do this. Gosh. Okay. Okay. Okay, jag missar bara allt liv här. Okej, att det får inte. God, att jag är glad. Men jag kan inte.
Alright. It's time. Ouch. Yeah, fuck you, Crystal Cool or whatever. True form. Black Dragon. Shit, oh no. Oh my god. Yklande. I'm not the... Let's call it out. Vad kan about there? Oh my god. Fuck Levi. Woo! Gaha. Nej, typ shit. Look at me. Tack för det, Poopy. There we go. And Egypta. Men hiss för ordentligt. Vi det rätta mikrofonen, inte han som vi tältna som jobbar echo och bakgrund med.
stor. The true hero. Okay. Men jag är inte spela så gott. Det bästa är det är ett liknande spel rätt. Super Mario Club. Debug. Whew. And the end. Beautiful. Saving quit. Hold on. Hold on. Hold the phone. There we go, man. Yeah. And we fortsätta. Zelda Oracle of Ages. So yeah. Tack för att jag var i streamen. And yeah.